2020, utmaningarnas år. Coronan kom till Sverige och vi hade en fantastisk utmaning. Hur ska vi göra det här? Nu har vi kommit till den viktigaste delen. Vi har varit kreativa när det gäller att få våra medarbetare att känna sig trygga. Vi har varit kreativa till att kunderna ska känna sig trygga när de kommer och handlar och besöker vår butik. Vi sliter och vi jobbar för att det här ska gå igenom på ett bra sätt. Vi har 75 fantastiska medarbetare ute som verkligen gör allt för att lyckas i det, ställer upp för varandra och så vidare. Så givetvis kan vi ju inte glömma dem. Så det är klart vi ska ha våran fest som vi brukar ha för våra medarbetare. Det vi firar de fem som faktiskt har stuckit ut lite extra i våra kategorier. Och nu gör vi den digitalt istället. Vi träffas på 12 olika ställen och så slår vi ihop allt digitalt. Vi har varit ute och filmat vinnarna och de kommer att få se sina klipp här. Så vi vet redan vilka som har vunnit och det ska bli fantastiskt spännande att se reaktionerna ute hos de här allihopa. Och de som har vunnit de individuella priserna har faktiskt inte ens talat om för sina butiker att de har vunnit. Så de sitter lite hemlighetsfulla just nu och väntar. Och fem kategorier har vi. Första kategorin är årets butik. Det är den butiken som har gjort störst omsättning jämfört med förra året. Och det är ju en bedrift som kräver att man verkligen jobbar tillsammans och sliter tillsammans och gör ett bra jobb. Så det är en otroligt svårt pris att få. Vi har haft många butiker som har gått riktigt bra så konkurrensen har varit stenhård i år. Därför är jag extra stolt att vi har den här kategorin. Så där, då har vi kommit till kvällens första pris som är årets butik och vi kommer till en butik som öppnades i december 94, samma år som hockey-VM och lite fotbollstävlingar och lite sådana saker. Vi har Hanna och Ove. Hej, vad kul att se er! Vet ni vad ni har gjort? Jag har lyckats bli årets butik 2020, mitt under pandemin här. Så jag tänkte lämna över lite priser inför festen. Jag tänkte ha en liten intervjustund med er. Så om någon av er vill ta emot det här så... Hanna, kom du. Lite bubbel till festen kanske. En jättefin pokal. Och lite blommor. Och vad är det som gör att den här trion liksom lyckas? Vad är det ni tre som faktiskt lyckas riktigt bra här? Det är nog kunskapen, tror jag. Ja, för du har ju jobbat många år här, du har Kent. Ja, för många. Det slirar iväg över 30. Och Ove? Ja, ungefär där då. Ja, vi jobbar ganska plus. Lika. Ja, det är inte lika många. Nej, det är inte lika många. Det syns nästan kanske. Men... Så stort grattis till ert fina pris och bra jobbat under året. Ja. Tack. Årets installatör, en otroligt tuff kategori det också. Vi har många fantastiskt duktiga installatörer som gör allt för att göra våra kunder nöjda och hjälpa våra säljare att få ut produkterna på bästa sätt. Den här kategorin kräver att man det här året har varit behjälplig på alla sätt och vis och gjort det lilla extra och verkligen stöttat och hjälpt till. Så att det har varit hårfint, men det är otroligt kul att få dela ut det här priset. Ja, så där. Då har vi kommit fram till kvällens andra pris som är årets installatör. Och vi har tagit oss lite norrut på ett magiskt sätt här på kvällen och det har blivit lite ljus som ni ser. Och bakom er ser ni faktiskt min gamla gymnasieskola, men det är inte därför vi är, utan nu har vi kommit till Söderhamn och vi ska ge priset till Fredrik Lindqvist som är ute på installationsuppdrag. Så det ska bli lite spännande att plinga på dörren och överraska Fredrik här. Hoppas det är rätt nu så. Tjena Fredrik! Hej! Du, stort grattis! Ja. Årets installatör 2020! Tackar för det! Vi tänkte att vi skulle komma in och prata med dig en stund och ge lite pris om det går bra. Ja. Är det okej? Okay? Hur känns det så här spontant att bli överraskad mitt i jobbet? Den här utmärkelsen. Jag måste ju säga att jag har varit rejält överraskad. Det är inte varje gång man är på jobb och får besök av dig och på den här bemärkelsen. Stort grattis Fredrik, mycket välförtjänt pris och jag hoppas att du kommer att trivas många år framåt här. Så. Absolut, det ser vi fram. Tack för att vi kom på besök på arbetsplatsen. Tack själv, tack. Kul. Årets säljare, kanske bland den tuffaste kategorin att vinna, särskilt under coviden, att titulera sig årets säljare. Man har en helt enormt bra säljkår bakom sig och man ska vara den som är bäst. Och det, hur är man bäst då? Jo, det är den som faktiskt har omsatt mest och samt i kombination dragit in
tillräckligt mycket TB för att kvalificera sig i det här. Otroligt tufft pris att få, och under coviden, ja, det är bara att gratulera och lyfta på hatten. Då är man bäst av de bästa. Så där, då har vi kommit fram till kvällens tredje pris, och det är årets säljare. Och lite spännande, bakom min rygg så har jag faktiskt en gammal Elon-butik som nu har blivit en veterinärcentral. Och vi befinner oss i södra Dalarna nu, och i Tony Rickardsson-land kan man nästan säga. Tjena Ove! Tjena! Du, grattis! Oh, tack. Årets säljare 2020 i pandemin går till en rutinerad herre som vi hittar i sin gamla arbetsplats, tror jag till och med. Ja, det gjorde vi. Får vi komma in och gratulera dig? Absolut. Ta lite stack. Årets säljare 2020 mitt i en pandemi. Du har sålt mest och du har faktiskt tjänat in mest pengar också. Mm. Vad är det som gör dig till en riktigt, riktigt bra säljare? Nej, men det är väl just att man försöker att hitta rätt produkt till rätt kund, hur stor familj man har och så vidare då. Ja. Vad de är ute efter. Det tycker jag är väl en stor del utav grejen. Och det sitter i ryggmärgen, för du har några år bakom dig i vitvarubranschen. Precis, jag har väl hållit på med det här sedan jag var tonåring typ. Sen har jag drivit eget sedan jag var ungefär 26 och framåt då i princip. Fantastiskt kul att få vara här och se din hobbyverksamhet. Ja. Så stort grattis och riktigt bra jobbat. Bäst bland de bästa. Ja, tack och tack. Årets marknadsförare. Ja, det är nog inte så många företag som har det till vanliga medarbetare i butikerna som det kan gå till, utan man kanske har vanliga stora marknadsföringsområden. Men här har vi faktiskt butikerna som sköter marknadsföringen. Vi har 12 fantastiskt duktiga marknadsföringsenheter, och de här vet vad kunderna vill ha. De vet vad de kan bjuda på. Så därför är det så otroligt roligt att kunna få dela ut pris till de som är bäst. Och de som är bäst i år, de har verkligen gjort en fantastisk insats för att marknadsföra sig på den lokala orten. Nästan så att de har blivit lite YouTube-stjärnor på stan. Sådär, då så har vi kommit till kvällens fjärde pris, och det är årets marknadsförare. Det här är en butik som har varit enormt duktiga på att göra kreativa, roliga inslag med kostymer och utstyrsel utan dess like. Här kommer jag med ett litet pris. Ni har vunnit pris som årets marknadsförare på våra lilla julfest som nu sitter och tittar på faktiskt. Och skulle vilja lämna över och prata lite ord med er om det går bra. Absolut. Kul. Ni har ju faktiskt vunnit i år, och ni vill ju givetvis få konkurrens i det här till nästa år. Vad har ni för tips, om vi tar 3 bra tips? Vi börjar med Maria. Ja, inte tänka för mycket. Inte tänka för mycket, det borde de flesta klara av. Mm. Ja. Emma? Våga testa. Alltså, det kan inte bli så mycket fel, tänker jag. Nej. Det känns bra. Ja. Mm. Och Karin? Oh, vad har vi kvar? Nej, men humor. Ja. Så. Ja, humor. Ha kul. Det... Absolut, ha kul. Ja. Både när man spelar in och liksom får med dig i inslaget. Ja, men stort grattis, och vi ses på torsdag. Det gör vi. Tack så jättemycket. Tack. Tack. Och sen har vi det finaste priset av dem alla, årets arbetskompis. Och det här priset har inte jag eller någon annan i ledningsgruppen någonting med att göra överhuvudtaget, utan det här är framtaget av de 12 butikscheferna efter att de har fått nominerat och gjort en process. Kravet är att de är helt överens om att den här personen ska få priset. För är de inte överens, då kommer inte priset att delas ut. Så därför, det här priset är det finaste. För det här får man från hela organisationen på alla sätt och vis. Så den som tar emot detta fina pris ska vara otroligt stolt. För då är man verkligen årets arbetskompis. Så där, då är vi framme vid kvällens sista pris, och egentligen huvudpriset som är årets arbetskompis. Och då har vi kommit till en liten sommarstuga i Bordarna, så vi ska se. Hej Susie! Hej! Vet du var? Nej. Årets arbetskompis har tillfallit dig i år till årets vår lilla företagsgala. Så ett enormt stort grattis, det är därför vi är och vill fira dig lite grann. Tack! Kan vi komma in och prata lite? Självklart, kom in. Det är
ära att få dela ut det här priset och jag tycker det är så fantastiskt kul att det är just butikscheferna som väljer ut det här och de var rörande överens har jag hört rykten som jag var aldrig med på den diskussionen. Men stort stort grattis och tack för ett fantastiskt bra insats under året. Det är sådana som ni som gör att det här kommer att bli bra i framtiden. Tack själv. Och det här var årets priser vi har delat ut. Vi hoppas ju verkligen att nästa år att vi ska få träffas fysiskt och ha riktigt kul. Och då kommer vi fira rejält, för år 2020 blev i våra butiker ett fantastiskt år. Ett av företagets absolut bästa år. Och det är tack vare killarna, tjejerna i butiken. Ni är bäst, finns inget annat.